har i MT Follow Me en häst för de större loppen. Jag törs nästan säga det redan efter tre startar. Underkant 11, sista 5. Och då är han helt ensam. Kom. Vi vänder oss upp på kameran och publiken. Grattis! Tack så mycket. Nu får du berätta lite hur du kom kontakt med den här hästen för första gången. Ja, det var en kompis. Jag köpte hästen åt på kriterieauktion för när han var i Dalarna. Var han dyr? Nej, han var inte så farligt dyr med tanke på hur bra han är nu, men det kostar 150 000. Det ser ut att vara investerade pengar. Det är som en aktie. Som går uppåt? Ja, precis. Och han är bra? Nej, jag tycker det är en fin häst. Han kan gott bli rätt så bra den här, för lite fler lopp i kroppen. Han är fortfarande lite barnslig. Sådär. Han kan springa rätt så fort en bit. Vad är hans bästa egenskap? Han är stark. Han orkar väldigt mycket. Nu var det ju ingen märkvärdig tid idag, men han var ju inget trött på något vis. Han knallar på fin tempo hela vägen. Hur matchar du honom framöver? Det finns ju E3 och sånt här. Ja, vi får väl säga att vi måste ha lite fler lopp i kroppen bara för att få lite hårdhet. Men det är klart att man är ju sugen att vara med och prova lite grann. Nu, den här första omgången vi kanske tar lite easy. Men sen framåt hösten tror jag vi kan kanske vara med mot de här som är lite bättre. Man kollar statistiken bakom på det, men vilket år du har. Ja, det har varit en väldigt fin start, men det är också när man kör sådana hästar som den här, då ser det ju bra ut. Och det är liksom det man utvecklas själv också när man får köra fina hästar. Hur många hästar håller du för dagen? 12 körhästar. Starthästar och körhästar? Ja, det är 4 starthästar och resten unghästar. Är det här stjärnan? Ja, jag tror på sikt det kan bli min bästa häst kanske. Grattis. Tack så mycket. Truls Andersson.